Victor. It's not Duke. Oh. Victor. Vad gör du? Han som är stalkern. Så här då. Victor. Ja. Jag tror inte det är rätt lugg för mig. Det är inte rätt lugg för någon. Alltså, så dåligt är det faktiskt inte. Det ser för jävligt ut ju. Varför rakar du av den då? Ja, men det var ju tänk på alla män som inte kan odla mustasch. Tänk på dem. Fy fan. Vilka män? Fy fan.